This is definitely domestic terrorism, no question about it. Flera misstänkta bombliknande föremål har skickats till Trump-kritiker i veckan. En man vid namn Caesar Sayoc Jr. har gripits misstänkt för att ligga bakom bombpaketen, uppger källor för CNN. Han ställs nu inför rätta på 5 åtalspunkter, bland annat för att ha hotat 2 tidigare presidenter. Barack Obama, Hillary Clinton, nyhetsbyrån CNN, Robert De Niro och flertalet demokrater är exempel på de som drabbats av försändelserna. Our political opponents, though, are not our enemies. The press is not the enemy of the people. I hope that this craziness that's going on about these pipe bombs, I hope and pray that our leaders are going to work to lower the temperature in our public dialogue. Inget av paketen som levererats har exploderats, men har innehållit explosivt material. If he's trying to kill somebody, I think this is the worst bomber in the world. If he's trying to scare us, he did a very good job. I nuläget vet man inte om den misstänkta 56-åriga mannen har agerat på egen hand eller i grupp. Men Donald Trump berömde polisens arbete i ett tal i Vita huset. De har jobbat så hårt och lyckats så snabbt. Det är som att hitta en nål i en höstack, sa den amerikanska presidenten.